Simba, kära du, var barmhärtig. Jag ber dig. Du förtjänar inte att leva. Men Simba, vi är ju släkt. Det är ju generna som är våra verkliga fiender. Det var deras fel. Det var deras idé. Varför skulle jag tro dig? Allt annat du sagt har varit lögn. Så vad tänker du göra nu? Du kan väl inte döda din gamle farbror? Nej, Scar. Jag är inte som du. Åh, Simba, tack för det. Du är mycket ädel. Det ska jag komma ihåg, jag lovar. Hur ska jag någonsin kunna återgälda det här? Säg det. Ja, vad som helst. Gå. Gå din väg, Scar. Och kom aldrig tillbaks. Ja, självklart. Som ni önskar, ers majestät. Nej, ni förstår inte. Nej, jag menar det inte. Nej, jag menar inte.